Då har vi kommit till steg 2 av 3 för att lägga till en loppis på svenskaloppisar.se. I steg 2 så lägger vi till tider. Och det krävs en helt egen sida för det, för att man ska kunna skriva in så mycket och så korrekt information som möjligt. Man kan lägga till 2 olika sorters tider. Man kan antingen lägga till enskilda datum och tider för det datumet. Och det kan man lägga till hur många som helst. Detta är ju bra för idrottsföreningar som har loppisar 1 eller 2 gånger om året. De kan skriva in sina datum här. Långt i förväg eller precis innan spelar ingen roll. Även om ni vet inför nästa år så kan ni skriva in nästa års datum. Så finns de här i god tid så ni inte glömmer bort det. Och de visas bara på sökningar som görs inför just inom just det tidsspannet som ni skriver in. Det funkar ju även för er som har månadsloppisar, skulle jag också rekommendera att ni använder enskilda datum. Det är ju bara, om man har månadsloppisar så blir det 12 inlägg i månaden och det går väldigt fort att skriva in de här. Man bara skriver datum, tid och lägger till datum och sen kommer man direkt hit igen och kan skriva in fler. Jag ska strax visa det. Man kan även välja att ha, för de av er som har veckoöppna loppisar, alltså om ni har öppet 1 eller flera dagar i veckan, antingen året om eller en viss tidsperiod, så kan ni välja vilka dagar och vilka tider det gäller. Och ni kan även välja det här alternativet ring innan, ring för öppet tider, och det är ju då om ni i princip har öppet för jämnan men vill att man ska ringa innan. Ni får inte öppet tiden på måndag till söndag, utan ni får, det är en egen kategori som heter loppisar som man kan ringa innan för öppet tid. Eller som öppnar när man ringer, tror jag till och med det står. Så det kan ni också kryssa i. Och det kan man kryssa i bara för sig själv och trycka så. Så kommer det som en tid här. Ring för öppettider. Och det som är viktigt här, det är att till exempel om ni bara är öppet på sommaren och ni börjar i maj 05.01. Där öppnar ni och sen stänger ni i 1 oktober 2000. Nu ska vi se. Behöver inte ta bakåt i tiden. Vi kan ta framåt i tiden. 2012 10 01. Så om ni då har öppet hela sommaren från maj till oktober, en lång sommar, men måndagar och fredagar 18 till 20 på måndagar och 16 till 19 på fredagar, till exempel lördagar har ni öppet också 10 till 12. Så, sen trycker vi på lägg till dessa dagar. Och då kommer även de dagarna upp här. Fredagar 16-19 från 2012-05-01 till 2012-10-01. Och de här loppisarna kommer bara att visas för de som gör en sökning inom det här tidsspannet. Så det är ingen risk att ni visas, att den här loppisen kommer att visas om ni gör en sökning nu, utan det är först på när man kommer fram i maj och gör sökningar i maj nästa år som den här loppisen kommer att börja visas. Så det är en väldigt, väldigt bra funktion för de av er som har säsongsöppet. Om det skulle vara så att det blir fel så har ni hela tiden den här ta bort, så ni bara tar bort. Tar ni bort den tiden som ni står på. Och sen kan ni lägga till nya tider. Så då har vi då till exempel imorgon vill jag ha en loppis klockan 10 till 16. Och så trycker vi på lägg till och då kommer det även den att läggas till listan. Så man kan mixa och matcha lite precis som man vill med öppettiderna. Och så finns det också ett tredje alternativ som nyligen lades in, och det är en internetloppis.
de av er som vill lägga till er internetloppis, oavsett vad det är, om det är en bloppis som det så fint heter, alltså en loppis på en blogg, eller om det är någon köp och sälj liknande sida ni har, så kan ni även lägga till det i registret och då kryssa ett en internetloppis, och då kommer er loppis att visas längst ner på alla sökningar som folk gör. Så om de inte får några träffar så kommer de i alla fall att få träff på de internetloppisar som de kan gå på för jämnan, så att säga. Så, det är väl det man gör i steg 2. När man är färdig så trycker man på den stora texten här. Klicka här för att komma till steg 3 när du är klar med att lägga till datum och tider. Och i steg 3 så ska vi då lägga till platsen för loppisen på en karta. Ses där!